Vi är nu hos Motospeed. Vad hittar man hos er? Och så hittar man hårda eftermarknadstillbehör för framförallt performance, alltså effekthöjande, förbättrande åtgärder om man säger så. Inte så mycket slitagedelar och sånt, utan mer för att förbättra det man har då. Har ni några fräscha nyheter, några coola grejer? Helt nytt för i år är fälgar från ett märke som heter Gale Speed. Så det är en japansk firma som tillverkar gjutna fälgar för, vad ska vi säga, framförallt sporthojar. Det är väl största marknaden. Hur mycket vikt sparar man på sådana? På kavan som vi står på framför det här så sparar man 1,1 kilo i roterande massa. Så det är hyfsat mycket faktiskt. Vad kör du själv för hoj? Själv åker jag en TL1000R från 98. Häftigt. En riktig obit.